Välkommen till Kjell. Jag heter Elisabeth och välkommen in i ett varmt växthus. Det har ju blivit vår helt plötsligt så här jättesnabbt och allting händer med en gång. Så den här videon blir lite så här, det här behöver jag göra just nu. Vi ska skola om allt vi sådde för en månad sedan, mitten av mars, nu är mitten av april. Så då har gröpt en hel del, de behöver skolas om i lite större krukor. Och sen ska vi ta och plantera ut lökplantor också tänkte jag. Så häng på! Så här under fiberduken har vi alla sommarblommor och kålplantor som vi sådde mitten av mars. Det har gått bra, andra har gått mindre bra. Broccolin var lite sisådär, så det har jag faktiskt sått fler av. Som står här borta, om inte riktigt börjar gro ännu. Och också lite tagetes, linnétagetes framförallt. Som inte så grodde så bra. Så de har också sått lite fler av. Men vi ska ta och försöka ge oss in i det här. Och plantera om. Jag har blandat ihop torr på påse, alltså var det planteringsjord, med jord från grönsakslandet. 50-50 har jag blandat. Så att vi börjar med vitkål. Jag vill bara upp dem så att jag får lite jord eller rötter med. Vi ska ta och så lite idag också. Tomaterna som jag ska ha utomhus ska jag så idag. Och sen ska jag så gurka och melon och basilika som vi ska ha i växthuset sen. Det verkar bli en tidig vår i år. Så jag kommer lite så här tagen på sängen att allting ska ske med en gång. Alla kålväxterna färdigomplanterade. Så nu ska jag blanda ihop lite ny jord och sen ska vi fortsätta med alla sommarblommor. Jag kör med exakt samma jordmix till sommarblommorna också. 50% påsjord, 50% grönsakslandsjord. Jord från grönsakslandet, så kanske det heter. Vi börjar med våra buskkrasse, Alaska. Det börjar bli hög tid att få ut hönsen så att jag kan börja odla här i växthuset ordentligt.
Vi kollar på Jordbruksverkets hemsida om det är okej att släppa ut dem. Jag ska sätta ner dem där, jag ska sätta dem i backen. Där ska de vara. Så, jag hade 2 till där. Buskkrasse är klar. Har vi vår vaxklocka eller vaxblomma. Det är varför jag kallar den klocka alltid. Vi ska se om vi kan dela upp den här till 2. Där kommer en. Liten en. Den här är så fin när den blommar. Rekommenderat varmt. Vi fortsätter med tagetesplantorna. Det var 3 stycken kryddtagetes som har grott. Det är bara en Linné-tagetes så därför sådde jag fler av den. Och sammetstagetesen, Strawberry Blonde, 3 som har grott. Den är också sått mera förresten. Jag insåg att jag nog vill ha fler av den. Dutta ut lite här och var. Här är lite gängliga av sig men det får gå rätta till sig. Det är första året som jag odlar kryddtagetes, så är det någon som har tips om kryddtagetes får ni gärna tala om det. Och ja, vår lilla stackars Linné-tagetes kan vi få lite nyord också då. Så hoppas jag att nästa sådd, där jag använder egna frön som jag samlade ihop förra året, kanske har lite bättre gråning. Det är så varmt i växthuset idag så kameran vill inte ens vara med längre utan den stänger av sig. Men nu har jag planterat om allting. Så här har vi kål, vitkål, blomkål och broccoli, grönkål. Sen har vi alla sommarblommor, zinnior och tagetes och blådamarant, kamomill, jätteäternätt och lejongap. Jag ska vattna på det här lite och sen så ska vi ta och så lite också. Det sista vi ska göra innan vi flyr ut härifrån växthuset och värmen är att så lite frön. Tomater, melon, gurka och basilika. Och tomaten är tomater jag ska ute. Och efter mycket övervägande så har jag bestämt mig att inte odla så mycket tomater ute. Jag tänkte dra ner på det. Så jag tänkte bara odla busktomater i år. Inga högväxande ute. Jag bottnar med samma blandning som jag har använt hela dagen idag. Det vill säga grönsaksjord, eller jord från grönsakslandet och torvjord från påse. Och sen toppar vi upp med såjord.
Så. Och det jag ska så mest av är en liten busktomat som heter Turboreaktivny, med reservation för uttal. Som är väldigt tidig. Den blir bara 50-60 cm hög, men ger ändå stora fina, normalstora röda tomater ska jag säga. Jag gillar den just för att den är så tidig trots att den är på friland. Så vi ska så 14 stycken av den. Det här är frön jag har tagit själv ifrån 2023. Och vi sår 2 stycken frö per kruka. Och så täcker vi det lite lätt med sådjur bara. Där var såjorden. Och etikett. Där har vi dem. Nästa tomat är en lite högre busktomat. Den blir ungefär en 80 centimeter, 81 meter. Och den har ett ännu jobbigare namn. Den heter Poisvacherier. Någonting. Jag skriver det på skärmen som ni ser. Den är mer av plommontomatsort. Lite avlång. Röd också. Här är fröna från Kinnekullefrö. Så 4 stycken. Den här verkar också vara lite mera motståndskraftig mot potatisbladmögel. För när jag får det på har fått på mina andra tomater ute, så är det här den som faktiskt håller längst. Växthusgurka härnäst. Tidigare år så har jag kört med Passandra. Så jag har ett frö kvar sedan förra året. Som jag ska så. Och sen så ska vi testa Beth Alpha i år. Jag gillar de här små gurkorna. De är liksom lite mer lagom tycker jag. Kan man ta en hel gurka och bara mumsa i sig. Där har vi Passandra. Där har vi en lapp till den också, så får ordning på det. Och sen har vi Beth Alpha. Så vi ska ha 4 stycken av. Där. Täcker in såjord. Den. Och vi ska se. Sen tänkte jag testa att odla kantelopmelon. En sort som heter
Hales Best Jumbo. Och det jag har hört om den är att när den är mogen så släpper den av sig själv. Så man inte behöver kolla så mycket och lukta på dem och säga jag har inget luktsinne så jag kan inte lukta alls. Så man slipper att gå och titta på det självfästet och sådär för att se om den är klar. Så det ska bli intressant att se om det funkar. Att den verkligen släpper när den är mogen. Så vi ska köra 2 stycken som vi ska ha i växthuset. Så 2. Etikett. Så, täck med såjord. Ställ i lådan. Och slutligen så ska vi så basilika. Alla fröna sådda. Ska vattna på dem lite. Sen så ska vi gå ut i grönsakslandet och plantera lökplantorna. Och det här är löken som jag startade i januari. Det är gul lök och det är röd lök. Och sen så fick jag ett jätteangrepp av trips på dem. Så typ hälften strök med innan jag lyckades få hem biologisk bekämpning. Men de som klarar sig kartar på. Och så tänkte jag, ja det är egentligen lite för sent att så lök. Men jag testar att göra det ändå. Så jag har sått ny lök igen. De är lite för små fortfarande för att planteras ut. De kommer få stå och växa på sig lite till. Men de här är tillräckligt stora för att planteras ut. Så det tänkte jag vi skulle gå ut och göra. Sen tänkte jag visa er också lite utanför växthuset vad jag har där. Fikonen har fått flytta ut ifrån vinterförvaringen. De är fortfarande väldigt mycket vila. Jag har försökt titta runt lite på dem. Det är väl några som man kan se antydningar till dubbelknopp, vilket betyder att det är fikon på gång. Och anledningen till att de har fått flyttat ut är att jag behövde utrymmet i lagret för lite kycklingar som har kommit. Så 3 små kycklingar, 2 tuppar och 1 höna. Jag la 15 ägg till rövning i maskinen så det var ingen större befruktning på dem om man säger så. Men de är väldigt söta i alla fall. De här är ungefär 1 vecka gamla nu. Och det är kremlegbar. Så man kan se redan som kycklingar att vilka som är tuppar och vilka som är hönor. Så de som är lite ljusare här är 2 tuppar. Och sen har jag en längst till vänster en höna. Som har väldigt tydlig mörk rand på ryggen och mörk rand vid ögonen också. Då är vi i grönsakslandet och här ska vi fylla på. Jag har lök i hela den här bädden. Så vi fortsätter och sätter lökplantor här i 3 rader. I alla fall 1 meter kvar här som jag kan fylla på med. Så vi börjar med att ta bort ensilagen och sen så ska vi markera upp 3 rader. Så det är bara att dela isär dem. Jag brukar sätta dem på samma avstånd som jag sätter sättlök, alltså med 8-10 cm mellanrum.
Sen brukar man behöva vara ganska så noga så här i början med att vattna om det inte kommer något regn, och just nu så verkar det som att det inte vill komma regn hos oss här. Envisas med att vara torrt. Så jag kommer vattna på dem och jag kommer lägga på en fiberduk också på dem. Förutom ensilagen som jag också kommer lägga runt om. För att hålla kvar fukten så mycket som möjligt. Om man tittar på dem så de börjar lite grann att svälla nere i botten. Så vi ska hämta lite vatten och vattna på och sen så ska vi täcka över den fiberduken. Vi har fortfarande inte kopplat på vattnet till grönsakslandet ännu. Så det är att springa med vattenkannan som gäller än så länge. Då ska vi bädda in lite med fiberduken också. Du håller kvar fukten och förhoppningsvis att ensilagen ligger på plats också och inte blåser iväg. Vi kanske ska börja på andra sidan där det blåser mindre. Inte blåser från rätt håll ska vi säga. Lite lättare. Så. Så där någonting. Tack så mycket för att ni ville följa med i den här videon med allt jobb som det var och både skola om, plantera och så frön. Hoppas jag att vi syns i nästa video. Hej så länge!